Denna visa som jag nu har börjat sjunga, den är helt igenom torftig, mycket torftig. Ifrån allra första strofen fram till allra sista strofen är den mycket torftig. Melodin är trist och meningslös och orden svirrar runt så det är ohållbart. Att man saknar helt reson i texten, det är en sak. Men i vissa rader finns det inte ens ett rim. Regissören är en ärlig man. Han sa när jag sjöng upp den fys och gräsligt. Men kollegorna som sluppit den, de myser och försäkrar mig att den inte är dum. När den visan till teatern kom fanns det ingen som ville ha den. Och då kunde man ju ge sig faderuttan på att då fick lilla jag den. Såklart. Det var första versen det. Den var väl inte särskilt bra. Nej, nu kommer andra versen och tror mig den inte ett dugg bättre. Överhuvudtaget är att stå så här som jag på scenen, det är torftigt, mycket torftigt. Ja, min kostym är fel, min hatt är fel och jag är fel. Och då blir resultatet också torftigt. Ja, men tänk själv att hamra in en evig visa på ett uppslag som är obrukbar. Jag vet inte vad författaren satt och tänkte på när han skrev detta stycke. Kanske tänkte han på ja, mat. Ja. Eller också var det vädret. Om det regnar när han skriver blir det visset. Men den spröda ört han någon gång låter spira under klarblå himmel, den är inte dum. Texten här är gjort med fuktat krut. Regnet har spett ut själva bläcket. Men så fort han lånar pennan, tar med rackan, tittar solen fram ur täcket. Så klar, haha, det klarar jag det. Det är en vers kvar. Jo, med 20 enformiga rader. 404 smala, fula, gamla bokstäver. Och ett skitigt papper. Ja. Tänk om stolarna vore lite bekvämare, va? Så kunde ni åtminstone sova. Jag kan ta och sjunga det så tyst som möjligt, va? Så kanske ni kan ta och nicka till ett tag. Jag kan vända mig om också, så stör jag ännu mindre. Ja. Att publiken lagt med pengar på att se mig som jag tycker det är torft. Är ni kvar? Att publiken lagt ner pengar på att se mig sån, jag tycker det är torftigt, mycket torftigt. Ja, annat är det ju med mig. Jag har betalt för att jag står här än om gaget. Själv det är torftigt. Jag har sjungit nu i 3 minuter. Att ni sitter kvar än, det är ofattbart. Vet ni om att ni har blivit 3 minuter äldre sen jag började? Och många har fått gråa hår. Ja, när jag slutar nu så ge mig inga höviska applåder, sånt är rysligt. Era händers klapper kunde lika gott bestås ridån här bakom, den är inte dum. Va? Jag klappar blott om ni är kall om dem. Det är inget som ni behöver. Låt oss allihop istället enas om att det är skönt, det här är över. Hurra!